Smiley. Ska jag skjuta härifrån? Peter Gvargis, vilket mål han gör! Det är 2-1 till Jönköping. Om Isöda kan utnyttja den här frisparken. Ja, det är kanonmål som han gör här. Rätt upp i det bortre krysset. Från unge Gvargis. Och det är Jönköping, Olsson visar sig. Ja, det är bra gjort, det är riktigt fint. Och det är 1-1. Peter Gvargis. Framme.
Det är skottet.